Så jag är Lena Lakangas, professor i tillämpad geokemi och projektledare för det här projektet som vi kallar Stopbox, alltså stoppa oxidation. Det består av ett antal delprojekt, så jag hinner bara kort berätta om de olika delprojekten. Vi startade redan 2015 och avslutar nu det här stora projektet 2018 i juni, men delprojekten fortsätter var för sig. Det här är vår projektorganisation. Det är jag och det är Christian Maurice som har varit delprojektledare. Och det är våra doktorander Elsa och Susanne Sirén, eller hon heter Nigeus nu, och Nils Eriksson. Och sen har vi haft en postdoc Hanna Kassalainen. Och ett antal involverade från Boliden. Det kan hända att jag till och med kanske glömt någon. Och sen har vi olika projektpartner som har dels levererat olika restmaterial, som vi kallar det, eller sekundära material, och dels har bidragit med sin kunskap om materialen. Syftet med hela det här projektet då, det är att förhindra att det sker någon sulfidoxidation. Det är ett av de mest problematiska för gruvindustrin, och det är för att minska då emissionerna av metaller ut till vattendragen. Både efterdrift och underdrift. Att försöka reducera underdrift. Det finns olika sätt att förhindra sulfidoxidation. Dels med en kemisk barriär och med en fysisk barriär. Och det är det som vi har tittat på. Att använda en fysisk barriär och en kemisk barriär. Det ena är ett täckningssystem. Och det andra är vad vi kallar för inhibering, stabilisering av avfallet. Delprojekt 1, det handlar om tekniskt material. Som ni kanske vet så använder Boled en mestadel lerhaltig morän för att täcka avfallet, för att förhindra att syre och vatten kommer in till avfallet, för att förhindra sulfidoxidation. Den här lerhaltiga moränen, att hitta en kvalitet som är tillräckligt tät, är ganska svårt i olika gruvområden. Och därför så vill man se, finns det material som kan ersätta lerhaltig morän, eller finns det material som kan förbättra den morän som man hittar så att den har den här egenskapen att förhindra syre och vatten. I inhibering så försöker vi, använder vi olika restmaterial eller sekundära material som är alkaliska. Vi låter sulfidoxidationen pågå. Och försöker få en miljö, en kemisk miljö som gör att sekundära mineral faller ut och helst passiviserar sulfidytorna och därmed får en minskad sulfidoxidation. Och den sista är att vi tittar då på oxiderat material som har oxiderat under lång tid. Vad händer om man har ett oxiderat material med de här sekundära mineralen i? Vad händer när man täcker det och förändrar den kemiska miljön? Alltså tar bort syret, minskar redoxen i den. Hur stabila är de här sekundära? Eller får man då ett sekundärt utflöde av metaller? Och sen så har vi en fjärde projekt, systemanalys, som är helt finansierad av Boliden. En industridoktorand som tittar på en systemanalys. Vilka olika faciliteter i ett område är problematiska, och området är då Aitik. Inom varje facilitet, vad finns det för olika parametrar man skulle kunna göra för att förbättra inom det? Och det är Nils Eriksson som är i det projektet. Så resultatet är då att grönrödsslam är det material som man har kommit fram till och vill fortsätta, som man blandar in i de morän, i olika slags morän som inte håller kvalitet. Och ni ser att det finns ett licentalseminarium 6 september. Inhiberingen så har vi sett att det är filterkalk från Nordkalk och även flygaskor som har visat sig det bästa materialet som vi kan tillföra Gråberget i det här fallet för att förhindra sulfidoxidation. Och vi har ett licentalseminarium 19 juni. Och sen utlagda metaller, så kan vi se att inte alla av de sekundära mineral som man har lagrat löser upp sig, utan de transformeras om till mer stabila mineral och därmed också behåller de spårelement som man förväntar sig att man ska få utlakat. Och artikel under bearbetning där. Och sen så gör vi en slutrapport på alla 4 projekt som kommer ut i juni 2018. Tack. Tack.